till en ny video. Idag så ska jag berätta för er några olika pinsamma händelser som har hänt mig. Och under tiden så tänker jag även ta och visa lite plagg som jag har fått hem ifrån Chiquelle. Jag gjorde nämligen en sån här video med Chiquelle där jag berättade random fakta om mig själv för ett tag sedan. Och ni verkade gilla det konceptet att liksom blanda halen med någonting annat. Så därför ska jag göra det idag också. Men idag så, som sagt, visar jag plagg samtidigt som jag berättar pinsamma händelser som jag har varit med om. Så jag hoppas verkligen att ni kommer tycka detta är kul och nu sätter vi igång. Okej, det första plagget är alltså denna jättemysiga stickade koftan eller tröjan, whatever. Och den har varit väldigt såhär roliga eller fina detaljer här uppe. Ni ser ju hur den ser ut, jag visar närmare klipp på hur den ser ut. Och nu ska jag alltså ta och berätta den allra första pinsamma händelsen. Och denna hände bara för typ en vecka sedan. Jag var ute, jag var ganska full, jag var på utgång och jag pratade under tiden med en killkompis som ville att jag skulle komma liksom på efterfest hemma hos honom, eller ja, att jag skulle hänga med honom efter utgången helt enkelt. Och jag blev väldigt så, ja men gud vad kul. Så jag fixade skjuts av min syster hem till denna killkompisen då. Och ja, det är så här att han och hans lillebror bor i ett separat hus utanför hans föräldrars hus då helt enkelt. De har ett eget hus och min killkompis har bott på ovanvåningen och lillebroren har bott på nedervåningen. Men utan att jag vet inte om det, så har då alltså de här två killarna bytat. Så nu bor min killkompis på nedervåningen och min kompis lillebror bor på ovanvåningen. Ni kan se vart detta leder, eller hur? Och jag skulle då komma hem till min killkompis och han sa, bara så du vet så lägger jag mig en powernap och du får väcka mig när jag kommer, för klockan var ganska mycket. Så sant som det var sagt, jag kom dit och jag gick in i huset och gick upp på ovanvåningen där jag trodde att han bodde. Och jag hörde ljud ifrån en dator och jag gick in i sovrummet och jag såg att där ligger han i sängen och sover och har somnat framför datorn. Och jag gick fram och satte mig på sängkanten, och inte förrän då när jag satte mig på sängkanten och tog på min killkompis för att väcka honom, så märkte jag att det här är lillebroren. Det här är inte min killkompis. Och jag känner inte den här lillebroren. Okej? Okay? Så jag bara, ja, han vaknade såklart och blev livrädd, vilket jag förstår. Det kommer en random girl och sätter sig på ens sängkant mitt i natten. What the fuck? Såklart han blev livrädd och liksom what the fuck? Och liksom hoppade till och han var fortfarande så här halvsovande och bara oh my god, vad händer, vad gör du? Typ så. Och jag bara förlåt. Var är Mark, var är Mark? Och han bara vad? Typ fortfarande helt sovande. Och jag bara okej, förlåt. Och då antog jag okej, om lillebror sover här uppe så sover troligtvis min kompis där nere. Så jag bara okej, förlåt, jag går till Mark. Ja. Så jag gick ut och gick ner och dog av pinsamhet. Det var jättepinsamt och ja. Det är den nyaste pinsam händelsen som har hänt mig, som sagt, det var typ en vecka sedan. Så ja, så kul var det. Okej, dags för nästa plagg och detta är som ni ser en väldigt kort crop top som kanske inte är så lämplig just nu denna årstiden. Men som ni vet så drar jag ju till Thailand och sen Asien i vinter och då kommer den här följa med. Den är så himla söt. Den är precis min stil med knapparna, smala axelband och jättefina spetsdetaljer. Så ja, jag älskar denna. Och nu kommer vi till nästa pinsamma händelse. Och denna skedde också för inte så jättelänge sedan. Detta var för några månader sedan när jag träffade en kille några gånger. Och ja, jag dejtade en kille helt enkelt och vi träffades några gånger hemma hos honom. Och detta var en fredagkväll, jag hade kommit dit, vi hade haft lite vuxenmys i sängen, nakna. Och han gick upp på toaletten och jag låg kvar naken i hans säng. Och vi var ensamma hemma hos honom, han var fortfarande hemma. Ja, vi var ensamma hemma hos honom, hans mamma var inte hemma helt enkelt. Och hon skulle komma hem senare. Och jag låg där naken i sängen. Utan täck och allting, vi hade precis haft vuxenmys som sagt, så jag låg där och bara typ höll på med telefonen tror jag. Och då öppnades
hans sovrumsdörr. Och det var inte den här killen som kom in, utan jag hörde en kvinnoröst som sa: "Nämen, är du redan hemma? Jag trodde du skulle vara lite längre." Och jag bara täckte mig fort som fan och bara: "Jag är inte..." Vi säger att han heter Kalle. Jag bara: "Inte Kalle, inte Kalle." Hon bara: "Wow, okej, okay, nej, han hade sällskap. Ja, okej, okay, förlåt, förlåt, förlåt." Och så gick hon ut. Ja, så simpel var den pinsamma händelsen. En kvinna vars son jag träffade såg mig helt naken. Och jag har aldrig träffat henne innan. Och inte träffat henne sedan dess. Och ja, det var awkward, bara som ni förstår. Okej, okay, dags för nästa plagg och nästa pinsamma händelse. Alltså, denna klänningen är goals, det är mitt nya liv, den är så skön, den är så mjuk och stretchig och så snygg. Alltså jag vet inte om ni ser, men den har helt så här öppen rygg typ, och nu har jag inte kunnat knäppa detta ordentligt här i nacken för att jag är ensam och jag behöver hjälp. Men det är en sån här som går upp jättesnyggt och jättesnygg urringning här mellan brösten och... Nej, den är bara så snygg och jättefin höstig färg. Så ja, definitivt ett av mina favoritplagg. Nu kör vi nästa pinsamma händelse. Och detta är egentligen inte så jättepinsamt och det har hänt fler gånger än den här gången jag ska berätta om nu. Detta var faktiskt bara igår som detta hände. Jag, ja det var den 25 igår och jag hade fått mina... CSN-pengar och så vidare och det hade varit lite fattigt där den sista veckan som det är för många innan man får pengar och jag kände nu när pengarna har kommit in så ska jag gå stor, handla och fylla på min frys, fylla på mitt skafferi och så vidare. Så efter jag hade varit iväg och gjort skolarbete så gick jag till affären innan jag gick hem och plockade på mig en hel del varor. Jag gick till kassan, jag la upp allting, kassörskan knappade in allting och ja, vad fan tror ni händer sen? Jag har glömt mitt bankkort hemma. Detta har väl hänt många människor och det har ju troligtvis hänt mig innan också, men inte när jag har köpt så mycket grejer och det var så pinsamt just för att jag bara jag har inget kort med mig. Hon bara: "Nej, då blir det ju lite jobbigt." Jag bara Hon bara: "Är det okej? Okay? Kan du plocka tillbaka alla dina varor? För glassen där till exempel, den kommer ju smälta, så var snäll och plocka tillbaka det." Jag bara: "Okej." Okay. Så jag fick ta en korg, lägga ner alla mina varor igen och gå in i affären och lägga tillbaka allting och som sagt, inte the end of the world, inte så där jättepinsamt, jag har glömt det idag, men det var så pinsamt när det väl hände. Jag vet inte, varför är det så pinsamt egentligen? Kan någon svara mig på det? Jag tyckte det var så pinsamt. Ja. Okej, okay, och nu är det dags för den allra sista pinsamma händelsen. Och detta är det sista plagget och sen så har jag även en plånbok. Som jag har en likadan redan fast beige och jag har haft den i säkert över ett år. Och den har hållit jättebra, men jag är lite trött på den så därför har jag beställt en exakt likadan fast svart. Och den är jättefin och denna klänningen är också exakt likadan som den jag visade nyss. Bara det att den är typ beige, rosa, lax, nude-aktig. Ja, jag vet inte. Den allra sista händelsen hände för flera år sedan när jag var tillsammans med mitt ex Oscar. Som ni säkert vet vem det är om ni har följt mig länge. Och jag tror det var 2013 eller något sånt. Och vi var ett gäng kompisar som skulle ut på krogen. Och vi förfestade någonstans och åkte in till Helsingborg. Satte oss på en pub och tog varsin dricka helt enkelt. Och satt där och pratade. Ja, jag satt och berättade någon slags historia. Och jag skulle berätta om någonting som hade hänt någon gång. Och jag gestikulerade. Och det slutade med... Och slutade. Och då råkade jag helt enkelt smälla till mitt ex Oscar, min dåvarande pojkvän, rakt på näsan. Väldigt, väldigt hårt. Och det verkade som att det gjorde väldigt, väldigt ont. För han blev sjukt arg. Och ni tänker bara, varför var detta pinsamt? Jo, det var väldigt pinsamt just för att... Det var ju pinsamt å mina vägnar till Oscar att jag råkade smälla till honom. Vi hade inte varit tillsammans mer än ett år då. Och jag bara: "Oh my god, förlåt, förlåt, förlåt." Och han tyckte att det gjorde jätteont plus att han var full. Så han sa typ: "Oh, fuck off, oh, fuck you." Och gick därifrån.
det gjorde liksom, han blev väldigt, väldigt arg. Och där var ju andra människor runt omkring och folk jag inte kände sådär jättebra. Och alla skrattade åt oss, men mest åt mig, känns det som. För att jag satt där och liksom försökte be om ursäkt till Oskar och han var jättearg på mig. Och alla bara, ah, vad roligt. Okej, det låter inte alls pinsamt nu när jag berättar det, så jag. Det låter bara unfortunate och kul att alla skrattade åt det. Men jag tyckte det var jättepinsamt då och jag blev arg på Oskar sen för att han skämde ut mig. Fast det var jag som hade smält till honom på käften. Ja, det var inte så pinsamt än, va? Nej, konstig historia va. Det var den sista pinsamma händelsen som jag skulle berätta för er idag. Och det var även de sista grejerna ifrån Chiquelle. Jag länkar till alla produkter nere i beskrivningen som vanligt. Och ja, ge videon en tumme upp om ni tyckte om den. Ni får ha det så jättebra, så syns vi i nästa video. Hejdå!